Jävla. Ska jag knulla? Hejdå. Fosterknulla allihopa, det är fan skitfint. Ja du, vänta lite. Vi ska ju på en hagrids begravning. Ja men, han är ju här nere. Han bor ju där nere. Ja, nu är vi på väg ner. Fan vad jobbigt det går. Fan. Ja. Där är min spindel, Horis. Ja fy fan, vad ful. Nej, det är faktiskt hans spindel. Ja, fan. Vill du fighta till? Va? Nej, den ramlar ju ner från kullen där borta. Nej, för fan. I alla fall, vi måste missförstå dess djur. Ja, för fan, sagt spindel. Men jag tycker spindeln är ful att ha. Tampigt. Okej, här är ju CP då. Okej, vad händer om jag tar spindeln i... Jag kör min kuk i spindelns mun? Vad skulle du säga då? Om jag, får jag göra det? Ja, om du gärna vill så får du fan prova. Åh, tack då jävla! Åh, fy fan, nu jävla kör vi. Jag har lite startpiller i min väska. Kom hit, spindeljävel. Åh, fan, nu kör vi han. Oh, yeah. Åh, fy fan, kan du ta det lite lugnt? Kör ju, hans kropp sprängs ju. Fy fan, oj. Häftigt. Fan, jag gick ju för hårt. Åh, fy fan, det var väldigt jävligt skönt. Men ska jag spänna? Ska jag lunka bulla? Åh, fan. Fy fan, vad skönt att pissa. Ja, du. Åh, fan. Åh, kom igen. Åh, för fan. Helvete. Åh,